Hej, jag heter Simon Larson och jag spelar Karl-Bertil Jonsson i Karl-Bertil Jonssons julafton. Jag har aldrig gjort film innan, förutom det här, men jag har gjort teater. Jag har varit med i Les Misérables på Värmland Opera och Annie på Säffleoperan och Sweeney Todd på Värmlands teatern. Det är de tre största, så det har jag gjort. Det var julen 2019 tror jag det var. Jag vet inte riktigt. Jo, det måste det ha varit. Jo, det är det. Det är det. Ja. Då satt vi alla runt bordet och så tog vi bild. Och så sa de, oj, vad lik du är Karl-Bertil. Hoppas de sätter upp teater. Ingen hade tänkt att det skulle bli film då. Men sen så såg vi en annons om att det skulle bli Karl-Bertil Jonsson i film med av Hannes Holm. Och vi blev så här, wow. Nu måste vi hitta den här. Så vi letade efter en massa casting-grejer, men vi hittade ingenting. Och sen så hittade mamma på Facebook. Hade någon lagt ut delat, jag vet inte hur Facebook fungerar, men ja. Och så fick jag göra en self-tape, skicka in, presentera mig själv. Och sen fick jag komma och provfilma ett par gånger tills jag var satt som rollen. Och det var lite spännande sådär. Tips för att bli skådespelare. Jag vet inte. Du får söka många roller. Så kommer du säkert få. Du kommer säkert få någon roll. Även fast den kanske inte är så stor. Du kan ju börja med teater till exempel. Det gjorde jag. Det var ju, det funkar för mig. Jag tyckte det var jättekul. Ja, vet inte. Tips för att bli skådespelare. Det är väldigt svårt. Det är beroende på hur du ser ut och hur mycket du har skådespelat innan, så nej, men jag tror det är bara att börja med små saker så kommer du få stora saker senare. Jag vet inte, jag bara kommer ihåg saker. Det är mycket lättare eftersom att det är, man får dagen innan och då är det inte så mycket att plugga på. Och sen så är det ju också mellan varenda scen så läser man också. Så det är inte, jag har inte direkt något tips, jag bara läser några gånger tills jag kan det. Det är typ det. Jo, men det som var så bra med Hannes var ju att han gav mycket beröm hela tiden. Och varenda gång det blev omtagning så sa han det på något sätt att ifall han ville ändra på någonting. Om han ville ändra på någonting som jag gjorde så var det inte för att han tyckte att jag var dålig. Utan för att han ville ha det på ett speciellt sätt. Och då fattar man det. Att, eller jag hoppas att det var så i alla fall. Men så. Och så ringde mig flera gånger. Och kollade hur jag mådde. För att så här. Ja, men det var schysst. Och så vi skulle lära känna varandra lite bättre. Vilket jag tyckte var bra. Han behövde inte alls göra det. Han hade mycket saker att göra ändå. Men han gjorde det. För han var snäll. Och han. Nej, men han är så bra på att ge beröm. Hela tiden. Och väldigt tokig, vimsig, galen. Men han har full koll då. Men jag fattar inte alls vad han menar ibland. Han är snurrig, känns det som. Eller ja, virrig, typ sådär. Men han är väldigt rolig också.